tänk. Och du ska vara sjörövare, det är för ynkligt för mig. Nej. Ja, men det. Upp med dig din stöpel igen. Nu alltså. Du klämmer dig fram med sanningen, annars slår jag ihjäl dig. Ja. Ja. Fram med den. Titta. Om du säger vad skatten finns. Jag vet inte. Ja, annars så shit, jag vill ge dig. Nej, jag säger det aldrig livet någonting. Så tittar vi. Vad skrattar hon? Ja, det måste vara något jätteskojigt. Ja, jag tror han sitter och ljuger ihop en massa roliga historier hos sig själv. Förresten, jag ljuger ihop en, ja. Vill ni höra? Ja. Jo, så här var det. Jag var jävligt sist.